Det var genomfört idag, det är en gemensam övning med finska försvarsmakten. Vi har genomfört gemensam sjömålstrid med enheter ur båda ländernas flygvapen och båda ländernas marin. Det här är en del i det pågående försvarssamarbetet mellan Sverige och Finland. Övningen utvecklar vår gemensamma förmåga att hantera en eventuell kris eller ett väpnat angrepp. Samarbetet med Finland är ett mycket gott samarbete och det utvecklar vår gemensamma förmåga. Övningen är inte särskilt föranledd av det läge vi befinner oss i nu, men det är ingen tvekan om att betydelsen av övningen har ökat.